Springfloden följer lov med ett mäktigt Kjell Bergqvist, excellerar i nya säsongen av Springfloden. TV är ECNSION. Storyn är inte riktigt lika stark som sist. Men den nya säsongen av Springfloden lär hålla sina tittare i ett stadigt grepp med stor hjälp av Bergqvists ansenliga skådespelarmuskler. Springfloden säsong 2, del 1-5 av Silla och Rolf Burlind, med Bella och Julia Ragnarsson, Kjell Bergqvist, Dar Salim, Cecilia Nilsson, Johan Widerberg, Mikael Segerström, Reine Brynolfsson och Alexandra Rapaport. HRIMINALDRAMASVTs kriminalsuccé, Springfloden, efter Silla och Rolf Burlinds böcker om polisstudenten Olivia Rönning och den hemlösa ex-polisen Tom Stilton, är tillbaka med en andra säsong, och den här gången är det Den tredje rösten som ligger till grund. Olivia Julia Ragnarsson har knappt hunnit landa på svensk mark efter en tid i Mexiko och Costa Rica förrän hon snubblar över ett nytt mysterium. Familjen Rönnings granne, tulltjänstemannen Bengt Salman, hittas hängd i sitt hem av sin dotter, Saga Samuelsson, och precis som Olivia misstänker direkt, rör det sig inte om ett självmord utan ett mord som mätte Cecilia Nilsson, och hennes poliskollegor snart kopplar samman med ett försvunnet knarkparti på Tullverket. Trots Mets protester nystar Olivia vidare i saken på egen hand, och får reda på att det även finns mystiska omständigheter kring Salmans pappas nyliga död på ett privat äldreboende, drivet av en stenrik riskkapitalist, Mårten Klingberg. Samtidigt får Abbas Dar Salim vet att hans gamla kärlek, en blind, fransk före detta cirkusartist, har blivit brutalt styckmördad i Marseille, och tillsammans med Tom, Kjell Bergqvist, åker han dit för att ta reda på vem som är skyldig. Riktigt lika engagerande som sist är det inte. De två frontfigurerna delar, i alla fall i seriens första halva, knappt rutan alls. Storyn känns mindre organisk och mer forcerad, och även om Johan Widerbergs tittarfavorit Minken fortfarande är en helt underbar figur, fungerar han den här gången mer som komisk relief, utan speciellt mycket vettigt att göra än som en naturlig del av berättelsen. Men Springfloden är trots allt fortfarande mycket välgjord och spännande SVT-krim, som lär hålla sina tittare i ett stadigt grepp tills sanningen uppdagas i finalen. Mycket med hjälp av Bergqvists skådespelarmuskler, som flexas rejält i hans lågmält mäktiga och djupt mänskliga gestaltning av Stilton, en bruten man som kanske inte direkt har rest sig på 10, men åtminstone inte längre är totalt utslagen. Springflodens andra säsong har premiär i SVT den 16 september. Följ TV-koll på Facebook för full koll på allt inom TV. Här är de hetaste TV-serierna i höst 00 och 27. Carolina FJLLBORGARTKLN handlar om Springfloden. Följ Julia Ragnarsson. Följ Kjell Bergqvist. Följ Johan Widerberg. Följ TV-serier FÖLJLRS också. 2 september TV 15 heta TV-serier att kolla in i. September 10 augusti TV 9 svenska TV-serier som sätter guldkant på hösten. 14 augusti TV så blir hösten i SVT 16 höjdpunkter. 8 september TV PLUS 75 heta TV-serier att kolla in i höst. 5 september 900-tals kändisar i upprop mot SD.